Efter nyår så kommer de som tankar diesel få öppna upp plånboken ännu mer. Priset på drivmedlet väntas nämligen höjas med en hel krona redan den 1 januari 2022. Vi på Nyheter 24 åkte till en mack i Vallentuna för att samla åsikter om ämnet. Vi har ingen rätt, kan påverka våra bensinpriser kanske. Och jag förstår också, jag har två sidor av mig. En del av mig förstår ju att vi gör det här på grund av vår miljö. Vi är rädda om miljön. Vill vi att eventuellt folk ska köra mindre? Ja, det vore ju en önskan. Men jag då som åker med bil, åker inte så mycket, men skulle ju önska då att de kollektiva priserna var lite billigare. Bussar är okej, tycker jag, men tittar man bara på tåg, nu tar jag bara hem till Karlstad, så tjänar jag på att sitta med min bil och puttra dum till Karlstad 60 mil tur och tur, än vad det är då att åka kollektivt till Karlstad, om jag nu ska ta det som exempel. Så att ja, det drabbar också främst de också som bor i glesbygden för att kunna resa och ta sig. De behöver ju förflytta sig, för de blir smärren ännu högre, så att jag känner med dem. Men ja, nu bor vi i Sverige. Det här är de priserna. Det är höga priser. Det är det. Jag tycker det är förjäkligt att dieselpriserna går upp. Och speciellt i och med att det är så mycket skatt i det. Och det slår ju väldigt hårt mot hela Norrland egentligen, som har långt att åka. Ja, det är väl högsta laget, men de behöver få in pengar till allt annat som de skänker iväg, så det blir ingen raketforskning att de måste höja priserna. Jag tycker dieselpriserna är hemska. Nej, men det vanliga svenska folket så att säga har knappt råd att tanka längre och gå till jobbet. Om man har långa resvägar som jag har, jag är 10 mil tur och retur också. Så att, ja, det är ganska hemskt faktiskt.